djuren och olika om deras liv och allt möjligt. Vad är det hon heter? Tjejen som leder programmet. Hon har fått en ännu större uppgift nu. Jag spelar in nu så du vet. Snart måste jag hämta min egen kamera. Jo, jag har de här filmerna. Jag bryter loss en liten kycklingbit, sen sticker den. Jag måste hämta min egen kamera. Lyckas det? Jag har fått loss en bit nu. Ni ser ju därifrån. Ja. Nej, jag har en liten bit. Men nu tar han till vingarna. Nu har jag fått loss en bit. Det är en blomfluga. Och de är bra för de pollinerar. Nu Mia. Nej. Ja,